Nu stormar det i media och vänstern tycks vara rasande på Jimmy Åkesson. Inget nytt under solen där kanske, men nu har han tydligen gått för långt. För han vill lägga ner moskéer som främjar extremism och vill skada Sverige. Centerpartiets ledare Demirok kallar Jimmy för ett säkerhetshot på grund av detta. Jag försöker förstå resonemanget här. Man är ett säkerhetshot mot Sverige för att man vill skydda Sverige från just säkerhetshot. Det låter lite som att kalla en brandman för en pyroman i mina öron. Men Centerpartiet spelar i en egen liga vad gäller sunt förnuft, uppenbarligen. Sen har vi Anders Lindberg som försökte debattera mot Hanif Bali. Jag säger försökte för att det gick inte så värst bra för honom. Så här. Vad vill jag göra åt honom? Hanif Bali. Hanif Bali lyfter poängen att det är bra att stänga ner problematiska moskéer och att detta redan görs i andra länder, såsom Frankrike och Tyskland. Det befriande i alla fall att man får en öppen diskussion om problematiska moskéer vi har i Sverige och hur vi ska hantera dem och titta på våra grannländer, hur de hanterar det. Har han fel om moskéerna? Nej, han har inte fel. Det finns flera moskéer som har en problematisk bakgrund. Och att varför ska skattepengar gå till att möjliggöra och ge utrymme för islamister att sprida hat mot vårt land? Lindberg gav givetvis inget svar på detta utan tjatade maniskt om att religionsfriheten är hotad. Ja, då har vi inte religionsfrihet längre. Och det är det faktiskt det valet som vi står inför. Okej. Låt oss prata lite om detta. Grundtanken med religionsfriheten är just att slippa påtvingad religion. Att varken du eller jag ska pressas till eller tvingas att anpassa oss efter en religion vi inte tror på. Och det är just vad dessa islamistmoskéer vill göra. De vill ändra vårt samhälle i grunden. De vill säkerställa att ingen på ett eller annat vis får kränka deras religion. Vilket i praktiken innebär att man inte får kritisera den överhuvudtaget. Deras mål är att du och jag ska tvingas underkasta oss deras ideologi och tro. Men det är vi som är problemet, enligt Anders Lindberg, Demirok och resten av tankeeliten på vänsterkanten. Vi som inte vill ha påtvingat islamism. Frågan man istället bör ställa är ju varför Anders Lindberg ställer sig i TV för att försvara moskéer som uppenbarligen vill rasera vårt demokratiska samhälle. Varför skulle någon vilja ha kvar dessa? Inte ens troende muslimer borde ha något problem med att stänga ner dessa. Det är som att jag som är polsk invandrare skulle vara arg för att Sverige utvisar kriminella polacker. Enda anledningen till att jag skulle ha problem med detta är ju om jag i grunden stödjer deras kriminella verksamhet. Vansinne! Så återigen, frågan kanske ska riktas till Lindberg, de imamer och muslimer som är så upprörda kring det här. Varför är ni det? Är det för att ni i själva verket tycker om de budskap och idéer som sprids här men inte vågar säga det? Och att ni istället försöker gömma er extremism och ert Sverige-hat bakom religionsfriheten? Svara gärna på det, ni som nu är så arga.